Hej, god morgon. Idag så är det tisdag och idag så startar jag vloggveckan. Just nu så ser jag på nyheterna och äter frukost. Och idag så är jag väldigt nervös, för idag så har jag min uppskrivning. Så vid 11 så ska jag köra till Malmö. Så jag hoppas att jag klarar det faktiskt, för man får ändå ha ganska många fel. Så förhoppningsvis. Så jag sitter och äter frukostyoghurt som vanligt med banan, müsli och granola. Ett glas vatten. Och då har pappa druckit mjölkchoklad. Så nu är klockan 9:30. Jag ska snart börja sminka mig och sånt också. Kolla på, nu ser man inte dem. Var tog hjärmen vägen? För det var ju skitsöt. Okej, det är ingen hjärm. Där, kolla så söt den är. Så gullig. Så, nu så är jag placerad i bilen. Och jag ska köra in till Malmö. Själv. Nej, pappa kommer. Han är så jävla dum. Han bara, har du körkort med dig? Ja. Det är därför jag ska göra prov idag. Nu så sitter jag i bilen. Ska vi se, ska vi starta den också? Kom igen, nej. Ha! Så. Och uppskrivningen gick jättebra. Jag blev godkänd. Det är skitnice, jag trodde inte det. Jag är så jävla glad. Och nu är vi på Ikea och så, som ni ser, har vi typ ett helt jävla kök där bak. Jag ser ingenting i typ backspegeln. Jag kommer dö. Nu så är jag äntligen hemma. Ja. Jag är glad. Jag klarade uppkörningen. Va? Uppskrivningen. Åh, alltså fy fan vad nervös jag var. Alltså jag satt här under hela provet. Hela jag skakade. Alltså min musen som var väldigt. Det var typ helt blöt och handsvett. Och jag bara. Åh, och jag markerade ganska många frågor som jag var osäker på. Gick tillbaka och typ satt och räknade om det var. Jag bara, åh shit. Och så jag avslutade provet en minut innan det var slut. Och tillbaka godkänt. Jag bara, puh. Och sen efter det var jag helt jävla skakig. Och som sagt, vi körde till Ikea. Pappa har handlat helt jävla kök typ. Men nu är det bara uppkörningen kvar. Och jag hoppas verkligen att jag klarar det. Och så alltså, är det sorgligt faktiskt. Kolla sån god mat jag har lagat. Currygrönsaker. Eller rukade grönsaker med curry. Och så här sås och grejer. Och sen nudlar. Nu så är det, vad är det för dag? Onsdag är det. Jag går och kör lektion alldeles strax. Så idag så missar jag också, ja, en lektion och sen typ vår mentorstid. Men ja, där fanns inga andra tider att lägga på, så det fick bli så. Jag är tvungen att ha kör lektionen idag. För sen är det för sent, så ja. Och jag hade tänkt, fan jag har inte tittat det, men jag skulle typ hämta sushi efter min körlektion. Där är sushi. De öppnar 11. Fuck, det kanske var lite sent. Ja, jag hade velat ha sushi med, annars får det bli Subway typ. Jag har skola, säg. Så ska jag till skolan. Alltså jag vet inte, jag ska borsta tänderna, jag har inte tid. Jag var väl knappt jag. Så, nu ser jag äntligen hemma från skolan. Alltså vi var på rusta på rasten idag. För att vi skulle till McDonalds. Jag hittade bästa klippet någonsin. De hade 4 champagneglas för 20 kronor. Så jag bara köpte jag bara 4. Det kan vara fler. Men jag och mamma ska ut och köra ikväll. Och då ska vi till Dollarstore och rusta, så jag tänkte köpa ett paket till. Så de var så här fina och de var liksom inte så här, vad ska man säga, tunna, utan de var tjocka. Sen så var jag även på Life och jag hade beställt biotintabletter. Så ja, de kom idag, så jag var och hämtade ut dem. Sen har jag fått post. Pensionsvalet känns ju som att det är
aktuellt för mig. Nu kan du välja förvaltare för din tjänstepension. En kollektivavtalad förmån för dig som är anställd inom kommun, landsting eller kommunalbolag. Men det är ju inte jag. Har jag ett jobb som jag inte vet om? Nu så ska jag gå upp med detta och byta lakan där uppe på mitt rum så att jag har det gjort, för jag tror att jag och mamma skulle ut och köra direkt när hon kom hem. Så det är bra om jag är färdig med det. Här har jag redan en liten påse med grejer. Vänta, här är så jävla mörkt. Jag fick tända en studielampa. Det är bra. Jag har redan här ett paket med 6 vinglas och en tallrik som jag har köpt på IKEA. Så vi kan sätta ner den här också. Hej Sigbert. Bästa som finns att ansluta mobilen till TV:n när man ska lyssna på musik. Ja Sigge, den kan jag bränna nu. Nej, det ska jag inte göra. Det kan vara bra att ha. Och nu så har jag dammsugat runt sängen och bytt lakan. Jag ska städa hela mitt rum plus hela ovanvåningen. För att mamma blir glad om jag städar, så då kan jag lika bara göra det och jag har tid över. Så fint blev det, världens fulaste lakan. Men nu tog jag min svettiga fot i sängen. Men klart. Jag köpte faktiskt 2 grejer på Rusta som jag tänkte visa. Jag skulle egentligen köpa tavelramar också till några bilder som jag hade som jag ska hänga här på denna väggen. Men de hade inga som jag ville ha. Men jag köpte i alla fall 2 grejer så jag tänkte visa dem. En sån här. Nu ska vi se. Jag får inte ta i den här. Vi kan kolla ljuset. En sån här ljusstake. Wow. I kvadrat. Kostar 49 kronor. Ett paket till med de här glasen, för att det var lite med 4. Nu så har jag så här suttit och tittat på videos med säkerhetskontroll till bilen och så. Jag är så nervös. Jag ska köra upp imorgon. Alltså det ska gå. Det ska. Jag kör bra. Det ska gå. Jag har precis vaknat. Klockan är 7:30. Alltså, det regnar. Jag vill inte det. Typ, jag kommer få vattenplaning om jag ska köra någonstans där det är snabbt. Och alltså, jag kan inte hantera vindrutetorkarna. Det blir alltid för mycket och jag kommer inte stänga av. Och sen så typ kör jag av vägen. Jag kan inte köra i regn. Inte om jag ska använda vindrutetorkarna själv. Alltså nu har jag fått något jävla skit i ögat så jag bölar. Jag har körkort! Alltså jag är så glad. Alltså min uppkörning gick så jävla bra. Alltså jag gjorde inga fel. Och det är skitbra. Och inspektören bara, jag blev godkänd. Och hade inga synpunkter på min körning eller någonting. Och jag bara, alltså det var så skönt. Och det var så skönt för jag var typ inte ens nervös. Utan
ja, vi bara pratade lite och vi körde. Och det var så skönt att det gick så bra för att, alltså jag trodde verkligen inte att jag skulle klara det. Och ja, alltså jag är så glad. Jag klarade mitt körkort på typ 3 månader och 8 dagar. Och nu får jag köra hur jag vill, så att ikväll så har jag bilen och då ska jag hämta några och så ska vi köra en runda. Och det ska bli skitkul. Jag har fått paket av mamma för att jag tagit körkort. Så nu ska vi öppna det. Nej! Det var fint. Men jag tänkte den är så mysig, men vi kan få ha den lite så. Tack. Så jag kollar på Felicia Bergströms vlogg. Jag var tydligen ledig idag. En av min klass skrev ut i vår Facebookgrupp att vår lärare var borta. Egentligen borde jag gå till skolan och måla färdigt min målning. Men alltså, nej. Jag pallar inte det. Jag har på min sån här mysdräkt som jag fick av mamma. Nu så har jag sminkat mig och hunnit spela in en video på... Jag gjorde en sån här video där jag delar med mig av några bilder från mitt kameraalbum från min mobil. Så ja. Jag har sett folk göra det. De har varit roliga att titta på och jag vill också göra en sån video. Jag fick precis ett sms från trafikskolan med att jag inte hade betalt uppvärmningslektionen och hyrning av bilen till min uppkörning. Så jag och mamma ska gå till stan sen och betala dig. Jag bara ojsan, jag trodde redan vi hade betalt dig. Jag behöver även köpa ny foundation. För jag har ingen färg som passar mig. Jag tänkte redigera den videon jag har spelat in och så se hur det blir, om det blir bra. Alltså jag skäms, det kom en kille här och leverera 2 paket till min pappa. Jag öppnar i de här kläderna. Liksom, man har inte på sig en sån här dräkt bland folk. Men nu så har jag i alla fall nästan redigerat färdigt hela denna videon. Så jag håller på att lägga in de här bilderna som ska synas. Ja, de bilderna som jag pratar om. Oj vad snygg jag var där. Den är snart färdig så att jag kan lägga upp det efter den här vloggen som jag spelar in nu. Och ni kan även se att här är väldigt stökigt på mitt sminkbord. Livet. Så nu så äter jag lunch. Jag orkar inte diska så jag har det här i. Men det är bara gott. Vad fin du är, Kigge. Hemma igen, vi fick betalt avgifterna och sådana grejer. Jag beställde tid till frisören. Så jag ska dit 21. Och sen så beställer jag även tid till vaccination av Sigge. Ska måla mina naglar. Jag bröt min ena nagel. Typ gråter. Men jag ska i alla fall klippa de här långa naglarna för att det börjar bli lite långt nu. Jag äter knäckebröd och ser på hobbies. Men jag glömde, jag köpte faktiskt en sak på Kicks som jag tänkte visa. Men det är i alla fall Isadoras Nude Food, Superfluid Foundation. Så det är ungefär en 16, för jag har den i 20 och den är lite mörk för mig just nu. Kolla på katterna. Ulla har hittat sin plats i tvättkorgen. Nu ska vi äta, vi har sushi. Vänta. Ja, men jag försöker bara sätta det. Det är din sushi. Här är min tofu avokado. Han ska äta räkmacka. Så, nu så har jag tagit på min klänning som jag ska ha. Jag har bara den övanpå så jag inte ska få smink på den. Men man kan inte ta på sig den här klänningen efteråt för det är sån här med sån här krag liksom. Så att man fuckar upp hela ansiktet. Men ja, jag ska sminka mig nu. För som sagt, vi ska ut ikväll och vi ska till Malmö på klubb 11 tror jag att det heter. Från och med nu så görs all vloggning på mobilen. Jag har sminkat färdigt mig. Mitt hår, alltså jag plattade det. Men det kommer ju vara platt i 2 sekunder och sen så går man ut och så kommer det bli skitfult.
Jag är så jävla duktig så jag börjar kvällen med att spilla vin. Nu så är det... ryggen. Man är inte 16 längre. Idag så är det söndag. Jag filmade ingenting igår för att... ja, jag kom hem sent. Och sen så hade jag en religionsuppgift som jag inte ens hade börjat på som ska vara inne idag. Så jag satt och skrev på den. Plus att jag var sjukt trött så jag sov typ mellan 2 och 5. Så det var min lördag. Idag så ska inte jag göra någonting mer än att jag ska redigera den här vloggen. Jag kanske ska spela in en video. Sen så hade jag tänkt ut och gå en runda. Men ja, jag vill få upp den här vloggen så snabbt som möjligt. Så jag tänkte faktiskt avsluta veckans vlogg här och nu. Så ja, det var allt. Jag hoppas att ni har tyckt om den. Och så ses vi i nästa video. Hej då!